Inte. Skrattar lite, Alice. Skrattar lite. Du har hela nosen full. Hur äter du egentligen? Aha. Ska du med? Vill du ha med? Var det gott? Vill Alice ha med? Jävla snabb tunga har. Det har du. Så ja. Släpp på den. Alltså det känns ju som att du kastar på mig. Vad du ser ut, Alice, va? Få se på det. I näsan och allting äter du med. Det är fest.